Ja, nästa. Visa hur du kan lösa ekvationen. Vad du kan göra är gör så att x minus 8 är lika med 0 och sen x minus 2 är lika med 0. Det kan du göra. Så att det är plus 8 där, plus 8. Så x sub 1 är lika med 8. Plus 2 där, plus 2. Så har vi x sub 2 är lika med 8.